Johan, tänkte jag fråga dig om du vill gifta dig med mig. Ja! Så fort någon närmar sig, då kickar din flyktmekanism in. Ja. Den här gången så ska vi övervinna det. Mållås. Mm. Vera! Hej! Hej! Jag vet inte, jag har inte kunnat sluta tänka på dig. Men då är det kul att ses och ta en öl. Jag ska gifta mig. Jag fattar verkligen om du tycker att det här gick alldeles för fort. Jag vill spendera resten av mitt liv med dig. För jag... But it's you and me. Du får mig att känna mig väldigt trygg och väldigt rädd på samma gång. Du har inte friat till Carl-Johan. Jo, och han sa ja. Men du hänger med Frank. Ja. Vi har inte hunnit sätta oss ner och ta det samtalet. Ja, men för i helvete. Sökar. Du är liksom den mest riktiga människa som jag någonsin har träffat. Nu brummar det lite i pungen.